Här som står bakom mig är det här ingen överraskning, men för er är det. Och lyssna på texten. Jag vill att ni lyssnar så mycket ni kan. För det här är från hjärtat. Mitt hjärta. Till er allihopa. Och till er allihopa, inte minst. I söndags så satt jag och tänkte, hur sjutton ska jag avsluta det här? Och då gjorde jag en liten låt. Som blir mitt tack och adjö när det gäller showerna. Mina shower är över nu. Nu har jag gjort mitt. Någon annan får ta över nu. Så jag får välja fritt. Jättegärna komma. Och de ville säga så här: Christer, du är en stjärna. Så stråla ner på alla elever och få dem att glänsa. Tack. Och när jag ändå står här och så har vi eleverna bakom, så ska jag passa på att säga någonting också, Christer. Alla som är här inne känner Christer på något sätt, eller hur? Man känner han som lärare, man känner han som kollega. Till och med de fantastiska personalen här på Folkets hus har faktiskt haft Christer som lärare. Och det är lätt att bli vän med Christer, och jag är väldigt glad, Christer, att jag får vara din vän. Och alla vi som känner Christer, vi vet att han har ett stort hjärta. Eller hur? Det betyder mycket kärlek. Och han har en stor humor också. Och en del skämt kommer vi ju aldrig att glömma. Och jag har ett skämt, Christer, som du brukar dra. Jag tror alla här vet det här skämt. Men jag kommer aldrig glömma det. Vi tar en klapp. En. Så brukar du säga. Eller hur? Nu ger vi honom en stor applåd. Stor applåd. Och nu, Christer, ska du få tillbaka. För jag vill att alla ställer sig upp. Och så gör ni er redo. Och du kan titta framför dig, Christer. Och du kan titta bakom dig.
Och nu ska vi göra en riktigt stor applåd för Christer. 1, 2, 3. Och så vill vi allihop faktiskt, för att jag vet Christer har gjort den här låten ganska nyss. Visst vill vi höra allihop sista versen på den? En applåd för Christer! Ja, riktigt tack till de andra där som har varit med också. Niklas Bodin, Nathalie har varit med också. Och även Staffan har varit med. Och Martin har varit med. Och sen, inte minst de här som jobbar här alltså på Folkets hus. Vilken stöttning jag har haft av dem under alla 40 år. Det är helt enormt. Vi ger dem en applåd tycker jag. Sista kanske morgon. Är du med? Mina shower är över nu. Nu har jag gjort mitt. Någon annan får ta över nu. Så jag får välja fri. Det har varit härligt bara någon gång. Att det var besvärligt.